Hej och välkomna till Erik Penser Bank och dagens lunchpresentation med ALM ALM Equity som Joakim här bredvid kommer hålla. Seminariet och lunchen kommer pågå i ungefär 35 minuter. Vi kommer dela upp det i några olika sektioner. De är i korthet att jag får en liten uppmaning här att prata högre. Det kommer inte vara på. De här är till för själva inspelningen i sig. Vi kommer att lägga ut en liten sammanfattning, en film på det här seminariet efteråt. Så om ni missar något av vad som sägs så kan ni se reprisen helt enkelt. Seminariet kommer då pågå i 35-40 minuter. Vi kommer dela upp det i två delar. Den första delen är att Joakim kommer att beskriva bolaget relativt kort och sammanfattat. Därefter kommer Rickard Engberg som är analytiker här på banken att ställa ett gäng frågor till Joakim. När seminariet sen är slut så kommer vi stänga av den här inspelningen och vi kommer öppna upp för lite allmänna frågor. Det finns en liten risk vid väldigt många i lokalen att det här kommer bli en aning varmt. Det finns också en liten risk att det kommer vara lite svårt att höra för vi äter och rör oss samtidigt. Så att i den mån ni inte hör så flagga upp så kan man höja tonläget. Vi på banken håller ju relativt många sådana här presentationer och jag tänkte att nu när vi ändå är inne i november så vill jag slå ett litet slag för vår bolagsdag som hålls 23/11. Vi kommer då ha 16 bolag här på den här typen av övningar. Det är en hel rad med olika bolag. Ni kan gå in på vår hemsida och kika på vilka bolag det är om ni är intresserade. Alternativt kontaktar ni banken och bokar in er på en plats. Nog om detta. Välkommen Joakim. Tack. Ordet är ditt. Jag heter Joakim Alm. Jag är vd på ALM Equity. Jag grundade bolaget 2006 och vi har drivit verksamheten i 11 år. Och vi har växt med 33% varje år med ett bra resultat som också har växt med 33% och med marginal på 20%. Idag är vi en koncern som består av ALM Equity Management där personalen jobbar. Vi har ALM Equity som fungerar som ett investmentbolag som investerar i projekten tillsammans med andra investerare, joint venture partners. Och vi har då Svenska Nyttobostäder som är ett förvaltningsben som vi bygger och förvaltar åt investerare. Vi har också två av projektpartner som är en construction management supportverksamhet för upphandling av entreprenader. Och sen har vi också då Småa som vi köpte i mars. Så totalt är vi 120 anställda idag och vi omsätter ungefär 2,2 miljarder. Så att vi är fyra stycken i ledningsgruppen. Det är Louise Eklund som har varit med sedan 2007. Urban Eriksson, han har varit med sedan starten av bolaget. Och det är ny Fredrik Arpe då, som var vd på Småa. Och Småa är ju då ett bolag som egentligen håller på med samma verksamhet som vi jobbar på att integrera i ALM-världen. Så att vi delar nu upp det bolaget i projektutveckling och construction management som blir ett eget ben tillsammans med de andra delarna i bolaget. Vi har varit säte i Stockholm. Vi jobbar med projekt, både detaljplaner och färdiga planer där vi bygger och levererar till slutkund. Våra slutkunder, det kan vara kommuner, investerare, förvaltningsbolag och bostadsrättstagare, det vill säga sådana vanliga slutkunder. Men ungefär 50% av vår marknad är mot andra än vanliga bostadsrättsinnehavare. Och vi befinner oss i segmentet, 90% av våra byggrätter är fokus 40-60 000 och det är nästan samma segment där man säljer hyresrätter. Så man säljer hyresrätter idag så ligger prisnivån mellan 40 och 60 000 så att ungefär hälften av den här portföljen kan man konvertera till hyresrätter. Och idag har vi 11 000 bostäder i portföljen som ligger i olika skeden och större delen då ligger i Stockholm. Och det är många som kanske tycker att oj vilket fokus det är på Stockholm men varför satsar man inte på hela landet och övriga regioner? Och det kan jag ju
kanske svara på lite senare under den här frågestunden varför vi fokuserade på just den här regionen. Tittar man på affärsmodellen så har vi drivit den precis på samma sätt hela tiden. Alla projekt delas upp i egna bolag. Vi tar in antingen kapital från vårt Alm Equity moderbolag. Vi tar in kapital från våra investerare. Vi lånar pengar av bankerna för byggnation och vi säljer ut till slutkunder. Så att alla projekt är locked box. Det finns inga transaktioner mellan de här projekten, utan de ligger som egna kapitalstrukturer under moderbolaget. Så att all skuldsättning sker ner i de här strukturerna. Så att det finns borgensåtagande från moderbolaget, men i övrigt så ligger alla skulder där nere, förutom då de obligationsfinansieringar vi har gjort på senare tid. Så att egentligen ska man se det fria kassaflödet nerifrån de här projekten. Det som kommer upp då till moderbolaget, det kan amortera av de här lånen eller lösa in preferensaktier eller expandera verksamheten. Och som marknaden har sett ut hittills så har ju fokus varit på att växa, eftersom vi har ju kommit in som en liten aktör på den här marknaden där JM och NCC och Peab haft ensamt spelutrymme. Och vi har ju kunnat tagit då ganska stora marknadsandelar och blivit en av de större aktörerna i Stockholm. Vilket är ganska unikt kan man väl säga under den här perioden. Hade det här varit England eller USA hade det inte ens varit möjligt. Då hade liksom, man slagit ner vår verksamhet på ett ganska tidigt stadium. Hade jag varit vd för Peab så kanske hade vi nog inte funnits, tror jag. Tittar man på vår spetskompetens, det är ju liksom konceptualisering. Vi köper då de här byggrätterna, analyserar vad kan vi göra med dem. Och vi försöker minimera risken då genom att placera de här egna strukturer. Vi ser till att vi har en hög andel försäljning, det vill säga vi är likviditetsneutrala vid byggstart. Så att om vi har osålda enheter i produktion, då kan vi lägga dem i lager utan att vi lägger ut en krona. Eller i princip så kan vi ge bort dem till hemlösa och ändå inte behöva lägga ut någon cash. Det är så vi jobbar. Idag har vi 1,1 miljarder i investerarkapital nere i de här strukturerna från rika privatpersoner och andra investmentbolag då, som investerar med oss. Så vi har ett ganska stort förtroende på marknaden. Så att alla de här projekten kan man egentligen bara stanna och övervintra, eftersom de är finansierade byggrätterna med eget kapital från externa investerare eller eget kapital från oss själva. Så vi är inte i något större behov av att byggstarta. Vi har ingen brådska liksom, att göra det för att få in pengar, för att betala räntor på några lån där nere. Utan lånen, de kommer bara till vid byggstart. Och de lånen då är kopplade till att du har sålt enheter till privatpersoner som kan betala för de här. Tittar man på lite historik, bara titta tillbaka i tiden, så kan man ju se hur verksamheten har utvecklats. Och det är ju, vi började 2006 och vi har haft en ganska konstant utveckling rakt igenom förra finanskrisen. Vi har haft en rörelsemarginal som har legat runt 20% rakt igenom. Och samtidigt som vi haft det här positiva resultatet och kassaflödet har vi kunnat växa verksamheten. Så det är ju ganska, i normala fall är det ju väldigt svårt att både leverera ett positivt kassaflöde och resultat och samtidigt växa som vi har gjort. Så att det tycker jag är ett väldigt bra tecken på att man kan hantera både upp- och nedgångar då i marknaden. Tittar man på några viktiga faktorer egentligen i den här verksamheten, det är att man har pågående produktion. Om man är ett fastighetsutvecklingsbolag som nu ska börja producera detaljplaner, då har man ju en kostnad för de här detaljplanerna på nästan 3 år innan de blir färdiga byggrätter. Sen har man en säljcykel på 6 månader och sen har man en produktionstid på 2 till 2,5 år innan man kommer till cash. Men har du liksom då byggt upp den här verksamheten och har en stor andel i produktion, vilket vi har. Vi har 130 000 kvadratmeter i produktion idag
Man kan ju räkna baklänges, hur mycket har vi ungefär sålt de här för och så vidare. Och så kan man ju räkna hur mycket, mycket pengar det innebär. Och vi har också då 82% försäljningsgrad av de produktionsstartade enheterna. Och vi tycker att det är viktigt liksom att man finns vid tunnelbanan i Stockholm. Att man har köpt, att man köpt marken på rätt ställe. Det är liksom läge, läge, läge. Och så är det ju i alla business att du vet vad du liksom har för ingångsvärden. Sen ska du kunna bygga också till rätt kostnad. Och då räcker det med att du säljer på en ganska normal marknad. Alla våra kalkyler som är gjorda, de är gjorda på en normal marknad. Inte på liksom en uppåtgående, att vi har spekulerat i att priserna ska gå upp 5 eller 10% om 2 år. Utan de här kalkylerna är gjorda baserade på normala nivåer, normala byggkostnader, normala inköpsvärden. Och de affärerna där det har varit väldigt höga priser på byggrätter, där har vi tackat nej helt enkelt. Vi har inte gått in i den typen av affärer. Och det kan jag komma fram till, vi har inte köpt någonting de senaste 2 åren nästan i marknaden, utan vi har ju bara suttit och tittat på egentligen på sidan. Vi har köpt småa, men de hade ju köpt sina byggrätter tidigare, så vi fick ju liksom historiska kostnader med när vi gjorde det förvärvet. Och det var därför vi gjorde ett bolagsförvärv istället för att köpa byggrätter på marknaden. Eftersom vi såg hur prisexplosionen liksom startade 14-15 och liksom priserna på byggrätter tredubblades på 2-3 år. Va? Och det har ju att göra med att slutkundspriserna har gått upp väldigt mycket de senaste åren. Och det har gjorts på grund av spekulation i marknaden egentligen. Det har funnits många späckare som har kommit in i marknaden, drivit upp priserna och det har drivit upp byggkostnader och då byggrättspriserna. Idag så har vi, här ser man ju våran portfölj då som ligger i produktion. Det är 20 000 kvadratmeter, vi har 184 000 kvadratmeter som kan gå in i produktion och vi har 52%, 336 000 som är planbyggrätter. Så att, ja, hur ska man läsa det här? Liksom, hur ser man på den här siffran? Jo, de där 184 000, de kan man ju sälja faktiskt som färdiga byggrätter. Eller ska man produktionsstarta dem så att de blir cash. Antingen som hyresrätter eller bostadsrätter. Och de andra byggrätterna som ligger i produktion, ja, de är ju omöjligt att stoppa. Det är ju cash på väg in. Så att när de pengarna kommer in i bolaget, ja, då måste du antingen investera dem i nya projekt eller så får du köpa tillbaka obligationer, dela ut pengar eller lösa in preferensaktier. Så att om du inte ser de investeringsmöjligheterna, då måste du liksom använda pengarna som är på väg in där. Och det blir ju ganska mycket pengar om man räknar. Tittar man på de här stora förvärven som vi har gjort i marknaden, de här detaljplanerna. Tittar man på Archimedes då, där gick man ut med det förvärvet, det var nästan 5 år sedan. Så att ingångsvärdena liksom är ju för 5 år sedan på de byggrätterna. Och även Saltsjö-Järla är ju 5 år sedan. Tittar man på Södra Häggvik så gjorde vi faktiskt det 2016, det förvärvet. Men det var helt off market, det gick väldigt snabbt och det var ett väldigt bra pris. Annars hade vi aldrig köpt det. Telefonplan, där finns det officiella siffror. Där har vi köpt de byggrätterna för 10 700 kronor kvadraten. Och där säljs ju byggrätter för 23 000 idag. Så att om då man skulle behöva sänka pris eller justera någonting, då har du ett ingångsvärde som du kan luta tillbaka till. Du kan ju också sälja delar av byggrätten om du vill. Det finns ju de möjligheterna. Eller du kan göra hyresrätter om du har rätt ingångsvärde. Så att det här är de viktiga delarna i bolaget, att man har köpt byggrätterna på rätt sätt vid rätt tidpunkt till rätt pris. Att man har en stor andel i produktion som ska bli cash. Att man inte ligger för lång i detaljplaneprocesser som många bolag gör. JM har till exempel 85% av sin portfölj ligger då i översiktsplan och detaljplan. Medan vi har då drygt 52%. Så det är en jävla skillnad. Det var väl egentligen allt jag ville säga om bolaget. Jag tyckte vi ska göra en frågestund här och fokus är egentligen, vi har inte kommit ut med vår rapport.
Så att fokus är på marknaden egentligen, för det är väl det alla är intresserade av och undrar vad som händer där. Så att, ja, Joakim. Då, man har ju sett mycket i media, framförallt Dagens Industri, men även till exempel Svenska Dagbladet, att ja, det blåser mycket på marknaden. Vad är din take på det här? Vad tror du om priserna i framtiden och i dagsläget? Ja, vi har ju sett liksom hur marknaden utvecklas och vi hade ju normala säljcykler 2013, 14 på kanske 6-9 månader i våra projekt innan vi hade sålt 75%. Och sen kortades de där tiderna ner och vi blev ju jävligt förvånade 2015 när vi gick ut med projekt där säljcyklerna hade gått ner till 3 månader och sen helt plötsligt så hade vi projekt där folk satt och tältade utanför. Och så hörde man konkurrenter, liksom, folk i våran styrelse som tyckte att ja, men de verkar skitdåliga på försäljning. Så här. Konkurrenterna säljer ju slut på sina bostadsrätter på en vecka. Och jag tänkte, vad fan, det här är ju liksom, det här är absurt. Så vi satte ju liksom in alla klutar på att försöka kontrollera, se vad som händer. Vad är det här för människor? Liksom? Vi fick till och med koppla in ordningsvakter när vi säljstartade vårt projekt Dubo ute i Sundbyberg 2015. Och min take där, det är ju att vad som har visat sig då i efterhand kan man säga, det är ju att det har varit spekulanter helt enkelt. Att det är människor i marknaden som har hört att fan, man kan ju teckna liksom ett avtal och sälja det innan man tillträder, för marknaden är på väg uppåt. Och man har, säg för något år sedan så var det väl kanske några få som gjorde det här. Men sen 2015, då var det i vårt projekt Duboet till exempel, då har vi sett att det är 40%. Alltså nu snackar vi om stora volymer. Så helt plötsligt har det kommit in stora volymer med spekulanter som antagligen har läst Expressen att det här är jävligt lönsamt och att man kan teckna de här avtalen. Ändå har vi tagit ut 10% handpenning på de där. Så att min take på det här är att spekulanterna har drivit marknaden. Det finns ju en normal inflyttning till Stockholm på ungefär 10 000 hushåll. Så man har haft balans i den här produktionen hela tiden egentligen. Ända till 2013-14 och då har den här pågående produktionen eller liksom nystartade projekt har ökat. Och det har de gjort för att det har kommit in, förutom de som flyttar in, har det då kommit spekulanter från sidan och tagit lägenheter. Och de har ju konkurrerat också om priserna och drivit upp priserna. Så att i Sundbyberg har priserna gått från 50 till 75 000 på 2,5 år. Och då kan man ju fråga sig, fan, är det normalt? Nej, det är det inte. Det är helt onormalt. Och då kan man ju undra sig, ja, men hur påverkar det här marknaden? Vad fan är det som händer liksom med priserna? Jo, de här spekulanterna, när vi tecknar då förhandsavtal med dem, då kan inte de sälja lägenheterna vidare. Det går inte att sälja ett förhandsavtal, utan du kan sälja ett avtal när du tecknar upplåtsavtal. Och det gör man ungefär 3-4 månader innan tillträde. Och vad som har hänt då, eftersom det är 40% spekulanter i ett sådant projekt, då ska alla sälja samtidigt. Så när vi tecknade upplåtsavtal i Duboet, då kom 43 lägenheter ut i försäljning. Vi har sålt alla utom 3. Så de människorna ska ut samtidigt genom dörren. Det är ungefär som du sitter i ett aktietorgnoterat bolag som inte har någon likviditet och så ska du ut på marknaden. Och de blir jätterädda, de här människorna. För de fattar ju att fan, det ligger ytterligare. Jag är spekulant, men sen finns det också 42 andra. Och då ser man ju liksom på spreaden, som ni brukar kalla det för, i aktiemarknaden. Spreaden ligger från 81 000 till 45 000 kronor kvadraten på omförsäljningarna. Och det beror väl på vem är räddast. Det är väl det handlar om. Och de påverkar ju liksom prisbilden neråt då, för de trycker ju marknadspriset neråt i Sundbyberg. Så att nu kan man se att det har gått från 75 till 60 000 då, på Starbäcksgatan. Men det påverkar ju människor i omgivningen också. Så att, Men nu tror du nu att spekulanter, hur kan man se då? Du säger att spreaden har ökat på vissa ställen. Hur tror du man kan se att det här har blivit, spekulationen har gått ner och att de nu börjar faktiskt sälja på marknaden? Ja, man kan ju se att omsättningshastigheten i marknaden har ökat. Så att om man tittar på, alltså det som skulle vara läskigt var ju om att det inte blir några avslut. Ja, men precis som i aktiemarknaden, du har en säljare och en köpare som ligger för långt ifrån varann. Men här finns det faktiskt avslut. Och tittar man på 2016, då var det 5 000
bostäder som såldes i Stockholm. Och 2017 i september var det 7000, så det var nästan 1000 mera. Så när marknaden säger så här att ja, men det är ett jävla utbud. Okej, vad är utbud för någonting? Vad är det för konstig grej? Det är ju bara en psykologisk effekt där alla bestämmer sig i bostadsmarknaden. Den är ju konstant, liksom en volym. Alla bestämmer sig för att sälja istället för att köpa. Då får du en stort utbud. Vad man måste titta på, det är transaktionshastigheten, det vill säga hur mycket absorberar marknaden till riktiga kunder. Och där ser man ju faktiskt att det sugs upp. Inte i alla marknader. Man får ju titta på de här marknaderna som mikromarknader. Tittar man på till exempel Sundbyberg, då är det 1300 bostäder som har sålts i Sundbybergs innerstad. Tittar man på Barkarby på 12 månader, 156. I Barkarby ska man ju bygga 27 000 bostäder. Tar du 27 000 delat med 156 får du se hur många år det kommer ta innan den marknaden suger upp den volymen. Så att det finns ju liksom ingen efterfrågan. Jag gjorde den här uträkningen, det tar ungefär 256 år någonting. Ja. Men om man då ser så här, man hör ju nu att det finns många aktörer på marknaden. Många mindre, en del större, många mellanstora. Har ni märkt någonting på då, om ni har fått erbjudande att köpa till exempel byggrätter och liknande? Är det någonting man ser att det har blivit, gått från en seller's market till en buyer's market? Jag har aldrig sett så mycket byggrätter till salu i hela mitt liv, faktiskt. Det kommer högar med prospekt till in på kontoret, så man liksom får nästan värja sig. Och prisbilden är liksom väldigt varierande. Många säljare just nu har ju bilden av att priserna är väldigt höga. För de tittar ju liksom på slutkundsmarknaden. De har ju inte förstått att marknaden redan har vänt. Klockan är 11:55 redan. Utan de håller ju på att försöka hitta på massa upplägg så att man ska köpa de här ändå. Så det finns en väldigt stort utbud av byggrätter. Okay. Och stor förväntansbild på priser just nu. Okay. Så kan man säga det att byggrätter egentligen är derivat på slutpriserna? Ja. Med en hävstång? Där spreadarna har gått isär. Okay. Väldigt mycket kan man säga. Något som man läste i tidningarna som man såg mycket, och det som lite startade att man kan säga på aktiemarknaden, det här började blåsa väldigt mycket, det var när fastighetsbolaget Wallenstam hade ett stort projekt som de skulle sälja som bostäder, men gick ut så att vi kommer konvertera till hyresrätter. Vad är din syn på den här typen av transaktioner? Och tror du att det kommer bli vanligare att bolag som ska sälja bostadsrätter kommer sälja hyresrätter av samma projekt? Jag tror att om man börjar med det specifika caset, så har det i Wallenstam, de bygger sina bostäder på spekulation. Så de har ju inte sålt några innan, utan de har ju legat i marknaden och byggt för att sälja där framme. Och vad som har hänt i Solberga, det är att Hans då, han har fått liksom sina egna kunder, eller JM spekulantkunder, som sina värsta konkurrenter. Och därför kommer ju, de har väl förväntat sig att sälja på en väldigt hög nivå, samtidigt som då spekulanter i de tidigare etapperna i flera projekt i Solberga kommer ut med sina lägenheter och vill bli av med dem för att inte få dem på sig. Precis som i Duboet, som jag beskrev i Sundbyberg. Och då är det klart, då kommer inte Wallenstam att sälja en enda lägenhet till de förväntade priserna. Så att, men jag tror att det kommer nog finnas också folk som kan göra om dem till hyresrätter. Men jag tror att Wallenstam kanske var lite förilade där. I det läget att göra om det projektet. De kunde ju kanske ha justerat priserna någonting och väntat ett tag på marknaden. Men du måste ju också ha köpt byggrätterna till rätt pris. Det är väl en viktig variabel, tror jag. När du säger att göra om, om man säger så här, göra om till hyresrätter, vad betyder det? Det är väl en bra ingångspunkt. Om man har köpt till exempel i Hagastaden på 40 000 kronor kvadraten ljus BTA, vad innebär det? Det innebär att du har ett bostadspris per kvadratmeter säljbar area på 53 000. Bara för marken. Du har inte ens börjat gräva till marken, ingenting. Om du multiplicerar det med 5%, då får du 2650 kronor kvadraten blir hyran på marken. Men folk vill ju bo någonstans också. Då måste du ju bygga. Så din hyra blir ju alltså
du får ju slå på då 53 000 plus byggkostnaden plus det, så det är uppe i 73 och så multiplicerar du med 5%. Jag menar, och så går du till hyresnämnden och säger att jag vill ha den här hyran. Nej, det... Det funkar ju inte. Nej. Så att vissa kommer kunna göra om sina projekt. De som har tänkt på det från början och liksom köpt byggrätterna på de nivåerna. Andra som har köpt sina bostäder på de nivåerna, de kommer inte kunna göra om några projekt till hyresrätter. De är rökta, skulle jag säga. Okej. Intressant. Vi har varit inne lite på olika områden i Stockholm. Vi har pratat mycket Sundbyberg. Vi har även nämnt Järfälla, Barkastaden. Är det några mer områden du ser där det har byggts väldigt mycket och som du kanske tror det har byggts lite för mycket? Det är väldigt svårt att säga, liksom, men alltså, varje marknad är ju väldigt lokal. Alltså, om du tänker så här att om du växte upp i Danderyd till exempel, i en villa, och så blir det en etta i Barkarby färdig för uthyrning. Tror du att någon i Danderyd flyttar till Barkarby? Kanske inte. Nej, precis. Så marknaden är extremt lokal, va? Så att du får ju mikrolägen och du får ju liksom de som kan tänka sig att flytta in och ut i olika områden. De är väldigt begränsade. Och jag menar, tittar man på de där stora stråken egentligen, där man, jag menar, ligger man längs E4 och tunnelbanenätet, då är ju folk ganska indifferenta. Då kan man faktiskt flytta mellan olika områden. Men kommer du till områden utan bra kommunikationslägen, till exempel Barkarbystaden, då blir det ju väldigt begränsat utbud eller efterfrågan i de marknaderna. Jag tycker Ursvik har byggt mycket. Jag tycker att man har byggt mycket ute i Nacka till exempel, ute i Tollare, Kvarnholmen. Jag tycker att man har byggt en hel del, ja, det är väl de områdena. Okay. Jag kan inte alla områden, men eller egentligen generellt kan man säga så här, där har byggts väldigt mycket, det där är markanvisningar. Där finns kommunala markanvisningar. Om man tar det bara som en utgångspunkt. Till exempel Barkarbystaden ska det komma ut 28 000 bostäder som Järfälla kommun driver. Jag menar, de delar ju upp sin mark i delar liksom, och säljer ut till olika byggherrar som konkurrerar med varandra. Och då måste ju folk sätta igång sina byggen, och finns inte efterfrågan, då ligger man ju på marken. Och efterfrågan, vad egentligen, om man tar efterfrågan, vad kommer efterfrågan ifrån? Det som driver här, som säger, inte driver spekulationsmarknaden utan driver den vanliga inflyttningen. Kan du laborera lite kring det? Lite siffror. Ja, det finns ju, jag har suttit och tittat på de här siffrorna. Om man tittar sen 2000 så har det flyttat in, jag tror det är 440 000 personer till Stockholm. Det har tillkommit befolkningen, kan man säga. Hälften av dem är utrikesfödda och hälften är faktiskt inrikesfödda. Och går man in och tittar i statistiken så här, ja, men de här inrikesfödda, var kommer de ifrån? Ja, då är det liksom Östersund, Bollnäs, Avesta och så vidare. 155 000 ungefär kommer därifrån om man liksom tittar på siffrorna. Och i de regionerna där flyttar in väldigt många utrikesfödda. Så att hushållen som bildas, som kommer in i Stockholm, det är ungefär 10 000 om året de senaste 5 åren. Så det finns en väldigt positiv liksom inflyttning till Stockholm. Och då kan man ju fråga sig, de här utrikesfödda då, som kommer in till Stockholm, ja, det är väl de som har lyckats egentligen ute i landet. Så tittar man på lönenivån i Stockholmsregionen, så har den växt de senaste 5 åren med 21%, vilket är jäkligt högt. Alltså det är väldigt bra, en väldigt bra arbetsmarknad, även för utrikesfödda faktiskt. Så att jag vet inte, när jag tittar på siffrorna så tycker inte jag de stämmer riktigt, där folk säger att det kommer in massa kvotflyktingar som liksom kostar massa pengar och så vidare till den här regionen. Jag har inte träffat några av dem. Och jag har inte sett den. Jag har träffat väldigt professionella utrikesfödda som har lyckats i andra regioner. Men tittar du på löneutvecklingen till exempel i andra regioner, då den som ligger närmast i lönenivå i Sverige efter Stockholm ligger ju nästan 20% under Stockholm. Det är Uppsala. Tittar du på Göteborg, Västra Götaland till exempel, ligger 22% under Stockholm.
Tittar du på andra regioner, jag menar, nu snackar vi om Värmland, då är det 35% av disponibel inkomst. Så det är väldigt stora löneskillnader i landet. Det är... ja. Nej, men du är inne, nu pratat lite om inflyttning. Och en annan sak som man har läst mycket om, då är, som sagt, bostadsmarknaden är ett väldigt hett ämne i media, är ju då det här med amorteringstak och hårdare krav på bostadsköpare. Hur tror du det kommer påverka dina kunder? Och liksom, är det någonting som får dig att sova dåligt om nätterna? Jag tror att det har påverkat de här spekulanterna väldigt mycket. Ja, men när bankerna nu har infört det här taket på 5 gånger inkomsten, plus att du inte kan sitta med 2 boenden, då måste ju folk sälja de här kontrakten. Och det är därför det är sån panik på marknaden idag. Att de måste liksom ur den här marknaden. Och det har ju tidigare varit så att man kunde få ett lånelöfte fast man hade ett annat boende. Men det tror jag är en positiv effekt. Och jag sover mycket bättre när det är mindre spekulanter i marknaden och bankerna har lagt sig på de här nivåerna med skuldsättning. För vi bygger liksom inte i det andra segmentet där man behöver låna väldigt mycket. Och jag tror att det är väldigt sunt att de här människorna försvinner från marknaden, de som spekulerar. För det driver bara priser och byggkostnader och påverkar oss negativt. Så jag ser det här som en väldigt positiv utveckling. Så jag sover väldigt bra just nu. Okej. Det var skönt att höra. När du säger liksom, du har sagt att det har drivits mycket kostnader för att byggts mycket. Om man bara skulle göra en överskattningskalkyl, vilka faktorer tar ni hänsyn till när ni gör liksom era projektkalkyler? Och tittar ni på ett långt spann, tittar ni på ett kort spann i priser och dylikt? Men vi tittar ju när vi går in på en marknad, så tittar vi på vad är normalprisnivåerna på den här marknaden, på bostadsrättsmarknaden. Sen räknar vi på, går det här projektet att göra om till hyresrätter? Vad blir värdet då? Och vad ligger det någonstans i det här intervallet? Sen så tittar vi, vad kostar det normalt att bygga den här typen av produkt? Vad behöver du då ligga på för ingångsvärde för att få din marginal som du förväntar för att du ska kunna göra det här på ett riskfritt sätt? Vi har ett regelverk som vi kör efter, så vi kan inte trycka igenom några projekt i vår styrelse utan att vi följer vissa parametrar. Och det har vi alltid gjort. Liksom. Så att du får inte igenom de grejerna. De som inte har då vissa marginaler. Du byggstartar vid likviditetsneutralitet. Du ska vara fullt finansierad. Du ska inte liksom räkna på jättelåga byggkostnader och jättehöga priser. Du måste räkna på en hyresrättskalkyl. Och där måste du kunna räkna hem. Annars så köper vi inte. Det är så vi ser på det. Okej. Mycket, mycket intressant. Om man, som jag har pratat lite om nu, jag har pratat mycket om marknaden. Och avslutningsvis, är det någonting som man kan säga som är, vi pratar tillgång och pratar efterfrågan, som är speciellt med bostadsmarknaden? Varför svänger det så mycket? Har det att göra med att det finns ibland mycket köpare, ibland lite säljare? Eller vad är det som gör denna dynamik? Alltså bostadsmarknaden, det är en extremt reglerad marknad kan man säga. Och om man tittar på bostadsbeståndet, det är en ganska intressant grej som man kan kolla på. Tittar man på hur många lägenheter finns det i Stockholm som är större än 61 kvadratmeter. Om man tar den liksom och suger på den karamellen. Då kan man säga att det är liksom 69% av marknaden. Under 60 kvadrat, det är 31% av marknaden. Hur många människor i Stockholm är ensamstående? Hur många är parhushåll och hur många är ensamstående med barn? De borde liksom få plats i de där 31%. Tittar man på den siffran, då kommer man upp i 80%. Tittar man på genomsnittsstorleken för en individ, en ensamstående i Sverige, hur de bor. De bor på 70 kvadratmeter. Tar du ett par så bor de på 110 kvadratmeter. Så det sker en enorm överkonsumtion av kvadratmeter. Det var värst som man gick in på en restaurang och beställde liksom 5 ryggbiffar och en sån här soppa. Liksom. Och så slänger man bara skiten och äter en liten del. Ungefär så ser det ut varje dag. Så det är liksom, det är en waste of money det här. Och det stora problemet idag det är att produktionen av bostäder, att vi säger nu att det behövs jättemånga bostäder till de här parhushållen och de här. Men det produceras, tittar du på då pågående produktion, då är 45% till de här andra
20%, fast det redan finns. Så att du har ju en enorm snedfördelning i marknaden. Och du har ju också inlåsningseffekter, så att det sitter ju någon då i en stor villa som inte vill flytta kanske in i en tvåa någonstans, och du kanske inte vill flytta till en annan region, så det byggs inte tillräckligt i det lokala området. Men i princip skulle man ju behöva liksom gå in i Bromma, knacka ner 10 villor, bygga lite hyresrätter och bostadsrätter till de som egentligen vill bo i Bromma och i de närområdena. Så man skulle liksom behöva köra en hel omfördelning av hela marknaden. Och kan man läsa det här på ett smart sätt, då kan man ju utnyttja det här läget. Jag menar, det är ett fantastiskt läge. Det är ju helt uppenbart när du har en sån enorm efterfrågan och du har då producenter som producerar helt fel, och du kan bara sitta och kolla på det där. Det är, jag tror att en stor anledning är också regleringarna som finns. Jag menar, du har hyresregleringar, du har förmågan att ta lån till exempel. Om du ska flytta till en bostadsrätt måste du kunna hosta upp 15%. Du kanske sitter på ett hyreskontrakt någonstans i första hand och du tycker att det är värt någonting. Du får skatteeffekterna. Du sitter i en villa som du har köpt för kanske 50 000 kronor med en reavinst som du ska skatta fram när du flyttar in i ett nytt boende. Så det är massor med såna här effekter. Plus att de flesta människor är ju neofober. Jag menar, om man ska flytta på sig, det är jävligt jobbigt, man måste tänka nytt, man måste byta möbler, man måste slänga grejer kanske, rensa i förråden. Så att folk är ju liksom ganska obenägna att röra på sig. Tittar man på Sverige så tror jag att det är så att man liksom byter boende var 20:e år. I USA är det var 4:e eller 5:e år. Det är skillnaden. Så vi är extremt trögrörliga, kan man säga, okay, på marknaden. Då var det ungefär det var mina frågor. Och jag får tacka för din tid. Tack.